här är ju då i sista instans. Han har blivit friad i de tidigare instanserna, den tennisens egna. Nu är det CAS som heter, och det är oerhört svårt att bli, kunna överklaga en sån dom som kom här idag. Han själv skriver ju att hans samvete är rent. Han blev också friad här tidigare innan den här domen kom. Hur ska man ändå tolka detta? Vad är det han har brutit mot som han anser sig så allvarligt på? Ja, men det är ju att han inte har befunnit sig då. Man måste hela tiden ha koll på var, eller de måste, dopningsjägarna måste ha koll på var han befinner sig, även när han inte befinner sig på tävlingar, och det måste man annonsera innan. Och här verkar det då som att det är tre stycken tillfällen som de inte har fått tag på honom, eller att det är det som, så som jag tolkar det i alla fall. Mm. Och han själv menar ju samtidigt då att de här dopningsjägarna inte gjort ett tillräckligt försök att hitta honom. Det finns liknande fall i detta. Vart går gränsen egentligen i sådana här fall? Ja, det är jättesvårt, men det är med ganska kort varsel, så de kan ju komma och knacka på dörren vilken dag som helst och vilken tid på dygnet som helst. Så de har ju väldigt lite marginal. De ska hela tiden berätta var de befinner sig, och det är en ganska kort marginal, men som de måste annonsera var de befinner sig, men de måste alltid berätta var de befinner sig. Mm. Om vi tittar då på Mikael Ymers karriär och det här beskedet som nu kommer, hur allvarligt är det? Jo, men det är ju ett, jag skulle säga ett dråpslag mot det, för att det är 18 månader under en period då han inte ska vara som bäst, men han är där uppe där han ska vara. Och det är klart att du inte får spela tävlingstennis, och du kommer, hela din ranking kommer att försvinna på de 18 månaderna, vilket gör att du måste börja om från noll egentligen. Och då måste du ha motivationen också att klara av att ta dig igenom de här 18 månaderna för att sen ladda om och börja bygga upp en nivå igen och komma tillbaka till den nivån som han har befunnit sig på här det senaste året.